här är berättelsen om Malin och den makalösa manicken. Malin har skapat manicken för att hon vill ha en vän. Och till en början verkar allt gå bra. Men det är något som fattas. Nu är det bara att trycka på den här knappen. Manicken, det fungerar! Är du inte glad? Manicken kan inte känna känslor och Malin är inte så bra på att förklara. Vet du inte hur glädje känns? Därför söker hon upp ett par känsloexperter. Hej. Hej. Det är nämligen så här att jag har en kompis som inte kan känna glädje. Mm. Ja. Hur känns glädje? Det är skönt att vara glad. Han skrattar. Av experterna får Malin ett speciellt känslokort som hon matar in i manicken. Nu har jag fått ett känslokort här som borde göra susen. Nu kan manicken också bli glad. Det var en gång två bagare och en smet. Och då blir Malin glad. Två tomater var ute och gick. De kom till en väg och så sa den in.